Ja, det är fredag och så alltså. Tidigare idag, eller redan igår kanske, ja, det kändes så att jag höll på att gå in i väggen helt och hållet. Men det är ju så, jag hittar hål till väggen och nu är det fredag. Jag vill önska allihopa en trevlig helg, så jag vill, ska vi kickstarta helgen här med en liten kallen. Ja, det känns genast mycket bättre. Ja, det här man har kämpat efter. Så har jag köpt min favoritchips. Pringles paprika. Alltså, biter man en sån här så behöver man inte uppsöka någon läkare om den sätter sig på tvären i gommen. För det blir det inte hål som de där räfflade. Pringles, det talar för allt. Potatismos sägs att, att de är gjorda av, jag vet inte, kanske det. Tar man två stycken och gör så här, blank mun. Måste skölja ner dem. Men hur har eran vecka varit? Jävlig, enormt jävlig. Ja, någonstans där kan man väl säga. Sjukt mycket, men nu är det helg. Jag hittade den där utgången i väggen. Som de snackar om, gå in i väggen alltså. Skämt åsido alltså. Jag hittade den där dörren nu till helgen. Och det känns så oerhört skönt. Om man nu ska säga det så alltså. Fredag. Och sen är det i veckan. Ja, det har varit lite taskigt med klipp och sådär. Det har inte funnits tid rent ut sagt. Och göra contents på något sätt i världen. Det är inte en chans. Ingenting alltså. Jag hade tänkt flera gånger om jag skulle göra någonting. Men det har inte hänt någonting. Men det kan vara skönt att ta det riktigt lugnt ibland. Man behöver liksom inte bara rulla på hela tiden. Så i helgen har jag tänkt att jag ska filma åtminstone två stycken matklipp. Och gärna ett på måndag om det går alltså. Det funkar ju inte annars. Jag gör ju det här för att jag tycker det är kul. Och sitter jag här och har en monolog med en kamera och pratar till er. Dricker en god öl. Sarek heter den jag dricker. Det är inte den billigaste. Men ändå inte den dyraste. Och någonstans strax under mellanskiktet i prisklass. Det är inte alla bolag som har den. Men vårt har den. Och jag tycker den här är så otroligt god iskall. Skål på er ytterligare en gång. Så jag säger bara, tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas för att ni gör idag på ett eller annat vis. Inspirera er till både det ena och det andra. Så får ni ha en riktigt underbar helg. Åtminstone en fredag. Så ses vi ett kommande klipp. Det hoppas jag. Ciao!